Dolvesexton en ust kostar 85 kronor kilo. Låt y vara priset för x kilogram. Ställ upp en formel som visar hur y beror av x. Om man tittar på den så har vi a av frågan. Så har vi y är lika med 85 per kilo. Och b, vad är y? Vad är y när x är 2,5? Så om ni har y är lika med 85. Multiplicerar med 2,5 så har vi 170 plus 42,5. Så vad får vi där? Så får vi 212,5. Och sen C nu då. Hitta bort där. Hitta ägur här. C. Vad är x om y är lika med 68? Så har vi y istället med 68. Så har vi 68 är lika med 85x. Vi vill ha våra x där. Så dividerar vi med 85. 85. Och min räknare säger att det ska vara 0,8 kilogram. Om man säger så. Jag skriver kilogram här. Så att ni ser att vi pratar. Här är den. Priset. Kronor.